5, 4, 3, 2, 1. Kör! Höger 260, vänster 4, 100. Varning, höger 4 över lyft 60, vänster 2 plus, nyper över krön. Vänster 2 plus, nyper över krön. Höger 2 plus över gupp, 150. Vänster 4 minus över krön, sten inner, gupp 60. Höger 4 plus, gupp vänster 3, 50. Krön vänster 2, varning, smal. Höger 2 plus, nyper 40. Vänster 2 minus, till krön 120. Varning, tvärhållande av vänster i vägskäl, över sprätt. Till höger 5, halvlång, upp 50. Vänster 4 plus över krön, halvlång 40. Höger 4 minus, 60. Vänster 4 över krön, höger 4 plus 40, vänster 3 plus, 100. Litet krön, 60. Höger 5 minus över krön, 50, vänster 5 minus, 100. Varning, vänster 6 över lyft, ner till höger 4 plus, upp över krön, 30. Vänster 4 plus över krön 50 och krön 50. Höger 5 minus 40. Höger 4 plus öppnar och nyper. Till vänster 6, 60. Vänster 4 plus till höger 5, 100. Vänster 3 plus över krön. Höger 6, 40. Vänster 4 halvlång, 80. Varning, litet krön, vänster 2 minus, lucka och halvlång, kommer här den, 40. Höger 5 minus till krön. Vänster 6, 60. Vänster 5 minus, sten inner 40 förbi vägskäl och vänster 4, smalt. Till höger 5 minus över krön, 80. Höger 3. Vänster 5, 50. Höger 6, 50. Höger 5, vänster 4. Till vänster 4, halvlång, öppnar. Till höger 2, minus 80. Vänster 3, nyper 80. Höger 4, plus över krön 80, öppen vänster 1, 80. Krön 120. Höger 4 plus öppnar 40. Vänster 2 plus över krön nyper. Omgående höger 2 plus 40. Vänster 4 minus över krön 60. Höger 5 över krön halvlång. Nyper 4 minus 50. Vänster 1 i vägskäl. 80. Vänster 4 plus över litet krön, nyper något till höger 5 krön. Höger 2 nyper över krön. Omgående vänster 2 minus 50. Vänster 5 minus över krön till sänka 50. Litet krön till höger 2, 50. Vänster 4 över krön 40. Höger 3, vänster 5, 40 och öppen vänster 1. Höger 3 minus. Vänster 5 till höger 5. Till litet krön, vänster 3 minus över krön, 80. Hornhåll höger i vägskäl, 40. Vänster 4 till höger 4, 40. Vänster 2 plus över krön. Till vänster 4 plus över krön, 40. Höger 5 över krön till höger 5 minus, 60. Vänster 4 plus, omgående kort höger 2 minus, sten inner, 40.
höger 5, till vänster 2 minus i Vägskärsten in är 100. Höger 6 över krön 40, öppen vänster 1. 80. Höger 5 minus 80. Varning, vänster 4 plus över krön, trångt. Höger 4 minus 50. Vänster 4 80. Höger 4 minus 50. Krön vänster 4 och höger 4 minus. Vänster 2 plus över krön. Varning, nyper 1 omgående, honor höger. Sten inner. Till höger 5 minus över krön 50. Vänster 5 förbi mål 60. Varning, höger 1 trångt över krön. Öppen vänster 1. 47. Det är böcklet inne här.